Det betyder att det är ett startskott för Falköpings kommun att på allvar ta itu med skolorganisationen. Hur vi vill att skolans framtid i hela våran kommun ska utvecklas. Hur vi jobbar med elevernas bästa och elevernas kunskap för ögonen. Det viktigaste som jag tycker att den pekar på det är att vi har bekymmer med att vi har en splittrad organisation. Alltså vi har F-6, vi har F-3, vi har F-5, vi har F-9 skolor. Och vi har rektorer som arbetar och skolledare och förskolechefer som arbetar på flera olika skolor. Och därmed så får de också en splittrad dag som innebär att de har jättesvårt, och det har jag också hört att skolledarna själva säger, svårt att fokusera på den pedagogiska utvecklingen. Nej. Och det står väldigt tydligt och klart i PVC-rapporten att så inte är fallet. Man har alltså inte en likvärdig skola och en likvärdig utbildning för alla våra elever. Och det är också någonting som är det viktigaste politiska uppdraget att ta tag i just nu.